Vi har arbetat kring fem teman kan man säga som egentligen bygger på mode. Så då har vi bara försökt tänka mer som sådana grafiska rum. Alltså, där möblerna och det fungerar mer som en rekvisita till modet. Alltså det är en fantastisk kollektion. Det är nästan första gången Ellos liksom presenterar på det här sättet. Jag tycker det är intressant, ser bra ut och det är bra upplägg och bra uppdelning av hela kollektionen i stort. Då. Och bra val av materialen och mixen också. Den här kollektionen kallar vi Epoch och där har vi hämtat inspiration från barock och mycket ornament och mycket utsmyckat. Det är väldigt kvinnligt och det är också väldigt manligt i kontrast. På den här kollektionen som vi kallar för Scandinavian Pastel så handlar det mycket om skandinavisk design och kontrasterna mellan material som till exempel skinn och ull. Den finns i vinrött också, en jättefin jacka, jättefin kvalitet. Lagom rockig. Jag tycker det är fantastisk. Just med siluetten och liksom materialet, att det ger den här lite futuristiska tappningen. Jag gillar strukturen i plaggen. Fina detaljer, materialval. Jättefint. I like the fact that the accessories and the shoes are in leather, or some of it, but even more and more are in leather. And I like the patterns a lot, and the leather jackets. Höstens heminredningskollektion har vi tagit stort fokus på den skandinaviska retrostilen. 50-60-tal, både i färger, mönster och uttryck. Huvudelement är ju fotoprintat som är jätteviktigt. Och sen har vi mycket neonaccenter som kommer in. Jättefina saker, verkligen. Men framförallt då, tapeterna var väl min favorit, så de här geometriska mönstringarna. Men sen så tittar man överlag, era kläder är också helt fantastiska. Fina färgskalor, lite dämpade, lite mer svarta i tonerna, de kläderna jag tittade på. Så det tycker jag absolut, jättefina.